Regnet hamrar på bilarnas tak. Åskan mullrar. Trafiken går saktare. Lyktorna tänds mitt på sommardagen. Röken slår ner i skorstenarna. Allt levande kurar ihop sig. Blundar. En rörelse inåt. Känn livet starkare. Bilen är nästan blind. Han stannar. Tänder en privat eld och röker medan vattnet skavlar längs rutorna. Här på en skogsväg, slingande avsides när en insjö med näckrosor och ett långt berg som försvinner i regnet. Där uppe ligger stenrösorna från järnåldern då det här var en plats för stramstider. Ett kallade Kongo. Och faran drev samman fä och människor till ett slorande mitt bakom murarna. Bakom snor och stenar på bergskrönet. En mörk slutning. Någon som rör sig. Otympligt uppför med skölden på ryggen tänker han på medan bilen står. Det börjar ljusna. Han väver ner rutan. En fågel flytpratet för sig själv i ett allt tunnare tyst regn. Sjöns yta är spänd. Åskhimlen viskar ner genom näckrosorna till dygn. Skogens fönster öppnar sig långsamt. Men åskan slår ner direkt ur stillheten. En dövande skräll. Och sedan tomrum där de sista dropparna dalar. I tystnaden hör han ett svar komma. Bortifrån. En sorts grovbarnröst. Det stiger ett rånande från berget. Ett gny av sammanväxta toner. En lång hes trumpet ur järnåldern. Kanske från inne i honom själv.